Okay, vi ska lösa dessa uppgifter då. 0,8. Jag skriver av här. 0,8 är samma sak som 8 tiondelar. Eller jag kan använda egentligen förkortade med 2. Med 2 så är jag 4 femtedelar. Men som jag ser här nu, det är ingen betydelse om jag ska använda 4 femtedelar eller 8 tiondelar. Därför att de kommer 4 och 5, de ska träffas ändå i 20. Okay? Så jag gör det. Det här nu är det 8 tiondelar, subtraherar med 3 fjärdedelar, förlänger jag den här med 2 och förlänger jag den här med 5. Så får jag 16, alltså subtraherar med 15 genom 20. Då får jag en tjugondel. Okej, okay. Och som du ser, 3, 4 och 6 i bina då. 3, 4 och 6. 6 är ju enklare att se. 6, 12 är det nästa. Är ju 4, 8, 12. 3 är ju 6, 9, 12. Ser du att den minsta gemensamma nämnaren på dem är ju 12. Så om jag skulle förlänga 3 med 4, förlänga 4 med 3, sen förlänga 6 med 2, då får vi 8, addera med 9, addera med 10 genom 12. Så får vi 27 tolftedelar. Och då om jag skulle förkorta den här med 3 så får jag 9 fjärdedelar eller 2 och 1 fjärdedel. Hur vet jag att det är 3 som jag ska förkorta? Jo, 27 är ju 9 gånger 3. Och sen 12 är ju också 3 gånger 4. Så jag kan förkorta det med 3. Okej, okay. Division så har vi 3 åttondelar multiplicera med, det finns osynlig ettan där, så byter vi platsen, då har vi 3 sextondelar. Det är lite enklare där. Multiplikation, innan vi multiplicerar för att undvika stora tal så kan vi förkorta de som vi kan förkorta, till exempel 3 och 9. Om vi dividerar båda med 3, så 3 dividerar med 3 är ju 1, 9 dividerar med 3 är ju 3. Då har vi 7 tolftedelar.